Hej på er och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Eller kanske jag skulle säga bonjour, för att vi är i Paris. Och jag tänkte såklart berätta vad jag gör här. Jag vet knappt det själv, men jag är här tillsammans med tidningen Daisy Beauty, som är en så här skönhetsmagasin. Och jag delade ju ett pris på deras gala i mars, tror jag det var. Och sen så fick jag frågan om jag ville följa med hit på skönhetsmässa. Så det är helt enkelt det jag ska göra den här helgen. Jag ska gå på skönhetsmässa och jag har ingen aning om vad det är vi ska få se. Men det känns väldigt, väldigt roligt i alla fall. Åh, det kom en diva nu. Ja, men tjenare. De andra som är med på den här resan är också så här, ja, men det är några influencers. Det är folk som jobbar med tidningen, folk som jobbar som make-up-artister eller i liksom skönhetsbranschen och så. Så det är en ganska bra mix. Klockan är 11:30 just nu, alltså 11:30 på förmiddagen. Och vi ska vara nere på den första aktiviteten klockan 1. Så jag har 1,5 timme på mig att göra mig i ordning lite. Och alltså jag är så trött, för att man kan tro att det går ganska snabbt att åka till Paris. Det är liksom inte på andra sidan jordklotet. Men jag åkte igår klockan 6 och jag kom fram nu för 5 minuter sedan. För att just nu när vi pratar så har det ju varit strejk. SAS har strejkat, eller piloterna på SAS har strejkat. Så vårt plan skulle inte gå. Så att igår kväll åkte vi alla till Spanien istället, till Malaga. Sov där 2 timmar och sen åkte vi därifrån till Paris. Så att det blev en liten omväg, men vi kom fram. Nu tar vi en kik här på hotellrummet. Man kommer in här. Och för det första har de delat upp badrummet. Så att här är den ena delen. Med vasken, med duschen, badkar. Och en bidé. Som man ska spola muttisen och skärtisen i. Och här bredvid så är det liksom ett till rum. Och här är den vanliga toan. Den är inte riktigt lika prioriterad som bidén. Det får man säga, men den finns i alla fall. Sen här är då rummets hjärta, sängen. Jag har ju fått en dubbelsäng då till mig själv, vilket känns väldigt lyxigt. Så här ska jag sova i natt. Sen har jag en liten soffgrupp, jag har skrivbord för arbete. Och jag har mitt lilla fönster så jag kan kika ut på duvorna och allt annat som händer här. Och jag tänker nu att jag ska göra mig i ordning och sen så ska vi gå ner till mässan helt enkelt. Och så får ni följa med hela den här helgen i Paris. Alltså jag måste bara säga en sak, för det syns ju verkligen i det här ljuset. Men alltså på de här timmarna som vi var i Spanien så hann det hända saker med mitt ansikte. Alltså när jag åkte hemifrån igår hade jag inga finnar. Nu har det dykt upp 2 stycken här. Plus att jag har fått en bula i pannan för att jag somnade på planet. Och nickade till liksom framåt, så här i tidningsstället. Så att jag har fått som en liten unicorn-bula där. Och 2 mini-unicorn-finnar där. Så, ja, herregud. Man är på topp. Nu är jag klar och så här blev looken och outfiten. En liten gul topp med knytning här, svarta jeans och leopardskor. Så jag känner mig redo att möta konferensen här i Paris helt enkelt. Snygg du är då! Åh, vad fint var den här färgen. Ja, tack, vad fin du är. Det Molly? Du kör all matching. Ja, det kanske inte du tyckte matcha. Jo, jag tyckte du var jättefin. Ja, ja. Hänger du här ofta eller i Paris? Det är första gången jag är här. Alltså, vi måste vlogga tillsammans. Ja! Sitta fram med oss, vi sitter längst fram till vänster. Ja, absolut. Jag hittade lite lunch. Jag hittade ett anteckningsblock, jag hittade finisar. Och nu ska vi få lite visning. Nu har vi precis varit på Yves Rocher. Det är vad man säger. Yves Rocher. Alltså jag sa alltid Yves Rocher. Ja, men vi har alltid Yves rockar till ah,
Men Yves Rocher. Ja, jag känner mig väldigt härlig när jag säger det i alla fall. Och nu ska vi gå till Sephora. Ja! Ja, alltså det är så härligt. Alltså alla aktiviteter den här helgen känner jag är härliga. Skönhetsfokus. Ja, alltså så mysigt bara. Fokusera lite på sig själv. Ja, det är mysigt. Ja, och sen ska vi väl gå och käka någonting ikväll. Ja, ska vi. Ja. Med resten av gänget. Ja. Ska vi se om vi hittar resten av gänget. Alltså jag har ju blivit bortglömd 2 gånger idag. Nej, redan. Vadå? Både i Spanien och i Frankrike. Alltså, du, jag glömde koll på mig. Dig. Jag håller koll på dig. Nu har det i sig hänt igen. Det är bara du som är med mig. Och du är egentligen inte ens med i gruppen. Nej. Utan det här är ju bossen på Ybros. Nu ska jag bara veta var vi ska gå. Det är fasen sant. Bortglömd 2 gånger i 2 länder på en morgon. Det är helt sjukt. Men se på den nu då. Kommer jag precis tillbaka till hotellrummet. Klockan är typ 6 på kvällen. Jag är så blöt. Det började regna nu när vi gick hem. Och ja, det regnade väldigt mycket på mig helt enkelt. Men vi har haft en jättemysig dag. Vi var på Yves Rocher. Och Gabriella som var med mig här nu. Det är hon som är sista bossen på Yves Rocher i Sverige tänkte jag säga. Men hon är pressansvarig för det. Och där är deras flagship store här på Champs-Élysées, den stora gatan här nära. Så fick vi i alla fall veta massa om deras nyheter inför hösten. Och så fick jag massor av produkter med hem som jag kan testa. Och eftersom vi precis var och käkade lite så tänkte jag att jag skulle vila lite nu. För klockan är som sagt bara typ 5:30. Så jag tror att de andra vill äta middag vid 9. Kan bli en middag till alltså. För att vi åt mer som en sen lunch nu. Men jag tänkte att jag skulle lägga mig i sängen och torka liksom det här blöta. Och lyssna lite på ljudbok nu en liten stund. Bonjour, mademoiselles und messieurs, jag vet inte vad man säger. Men nu är det lördag och klockan är 16:30 tror jag på eftermiddagen. Och vi har haft en hel dag nere i en konferens, liksom ett konferensrum. Så att jag bara filmat lite små klipp från alla dragningar vi har varit på. För vi har fått höra så mycket spännande. Igår så var vi ju i Yves Rochers butik, men idag så kom några varumärken till oss och pratade istället. Så det var Dermalogica, Reserol och Adele. Gud, jag är helt anförd. Alltså jag sprang precis in på rummet. Det är bara jag måste in och vlogga. Och sen nu på slutet så hade vi också ett litet quiz med allt vi har hört idag. Och som utslagsfråga så skulle man skriva en liten dikt. Så att jag har suttit nu faktiskt och ansträngt mig och skrivit en lång dikt. Så vi får väl se om jag vinner ikväll. Då får ni veta det. Jag vet inte ens vad man vinner. Men jag känner så här. Jag vill alltid gå in i tävlingar med tanke på att jag kan vinna. Och att jag i alla fall gör mitt bästa. Så ja, jag har skrivit en lång dikt om vår resa hittills. Och jag tänkte att om jag får tillbaka den sen så kan jag visa er och läsa den här dikten för er kanske. Och ikväll är tanken att vi ska åka på en båt på Seine. Där vi ska äta middag och också få se Paris lite mer. För att vi har ju mest varit här på hotellet och på konferensen och liksom i butiker och så. Så vi har liksom inte varit ute och kollat på så här Eiffeltornet eller Louvren, hur man nu säger det. Och andra saker. Men jag tänkte att idag så får vi se det från vattnet. Och sen imorgon så har vi en ledig dag. Vi är här till 16 ungefär i Paris. Så att vi har hela dagen på oss och bara springer runt och fota och filma och shoppa om man vill det och så. Och en sak som har varit väldigt rolig här i Paris som egentligen inte har något med varken Paris eller beauty eller något sånt att göra. Det är ju att jag egentligen skulle ha delat rummet med en annan tjej, en kompis som heter Louise som inte kunde följa med tyvärr eftersom allt det här med SAS blev så kaosigt. Så jag har bott själv och det har varit så himla himla skönt. Alltså verkligen. Jag är ju sällan själv hemma liksom eftersom Emil också jobbar hemifrån
Och det är jättemysigt, verkligen. Men jag är väldigt sällan så här ensam liksom som jag har varit nu. Och jag tycker det är ganska skönt. Alltså jag väljer ensamhet. Man kan ju välja att gå ut och hänga ännu mer med de andra. Och jag hänger mycket också. Men jag uppskattar verkligen de här stunderna för mig själv här på det här jättestora rummet. Alltså det här hotellrummet är ju större än typ min första lägenhet. Så det är jättestort. Och jag har liksom lyssnat på... Alltså nu har jag lyssnat på, jag ska visa. Jag har hört 9 timmar av den här boken som är så spännande. Men det har jag liksom gjort här inne på rummet för att jag har haft tid. Både på resan hit och här inne. Och det har varit så mysigt. Typ när man står och sminkar sig sånt och bara lyssnar på en bok. Alltså, nej, jag tyckte det var jättehärligt att bara få tid för mig själv och ta det lugnt helt enkelt. Så ja, jag rekommenderar verkligen bo på hotell ensam om man tycker det är nice. Och jag tycker verkligen det. Gud vad min hud ser väldigt fin ut i det här ljuset måste jag säga. Jag har jobbat mycket på min glow på senaste. Sen jag visste att jag skulle åka på så här skönhetsmässa. Nej men, jag har verkligen börjat tycka att det är kul med både hudvård och smink på riktigt liksom. Så ja, jag tycker det blir fint. Jag gillar att man typ kan spegla sig på mig nu. Så det är både jag och spegeln, vi har samma egenskaper. Nu låter jag helt trött och snurrig och det är jag också, så jag tänkte att jag ska vila lite och sen blir det båt. Nu är klockan 7 och jag har bytt om och är redo för kvällen. Vi ska åka till båten nu och jag har fått för mig att... Jag vet inte vad den sa, men jag har fått för mig att själva kajen ligger precis vid Eiffeltornet. Så att vi kanske får se det också ikväll. Under natten på vattnet så har jag tydligen bestämt mig för att nej, nu blir det ingen mer vlogg. För på söndagen har jag tyvärr inte filmat någonting. Däremot kan jag erbjuda er ett vackert bildspel på mig i olika miljöer i Paris. Eftersom jag ägnade hela söndagen åt att åka runt i stan och ta inspirerande bilder till Instagram. Jag hoppas att ni tyckte att den här vloggen var lite mysig i alla fall. Och tack snälla Daisy Beauty för att jag fick följa med på det här. Snart kommer en ny video på min kanal och då ses vi igen. Och då lovar jag att jag ska filma allt som jag säger att jag ska filma. Ta hand om er. Puss, puss. Hej.